För att jag behöver iron till min grej. Det var ett sorts fackla. Mot att mina grejer.
Så där är jag. Nu har jag varit och huggt lite material under marken. Massa olika grejer. Typ 2 timmar. Eller någonting. Ska se hur mycket sånt här vi har fått. Jag tror inte jättemycket för jag inte var här. Nej. Jag har inte varit här. Så den här. Eller jag. Min grotta under marken går typ utterstalen ditåt. Så det är nog ganska lång bit iväg. Så har inte fått säkert så mycket saker som har hänt precis. Har nästan 4 stacks varje gång. Så är det jävla mycket kol också. Och där åkte en buss förbi. Ska hämta min pickaxe. Min fortune pickaxe. Fortune 3. Ta fram lite mat. Okej. 13 diamanter. 48 redstone. Och en massa annat skit. Okej, nu får jag se sådär. Okej, det här är en skum variant av den här metoden. Kanske råd att göra det om grejer händer. Jag har bort kolet så länge till redstone. Redstone. Jag klämmer redstone också. Okej. Det är mest spännande av allting. 3 ser det där ut som. Nej, det blev 4 stycken. 4! Oh yeah. Det var inget bra. Men 1. Nej, det slutade bli 1. Många. Det var många. Det var mer än 1 i alla fall. Bunt. Det var typ 4. Så 7. Okej, jag hade 13 innan. Det blev lite mer. Och här hittade jag den mytomspunna stegen. Som man aldrig vet vart den är någonstans. Det är nästan level 30. Inte igen. Gud, hur många bilar som ska åka förbi utanför fönstret idag. Mer än nödvändigt. Fint.
Jävlar vad många stack jag där inne. Och sen kan jag göra lite kolldock annars. Sådär, massa koll. Så fick jag en sadel. Först kan jag lägga in grillningen i ugnarna. Så jag kan göra en automatisk grill med kapryl. Sen. Jag ska ner och lägga in dart och gravel i lådor. Full gravel. De här kan jag passa på att lägga in här. Nästan 4 stacks. Glösk in där. Och hopp. Där. Och hopp. Så ja, det är så man kastar över dem. Nu kommer den där de spåna. Och där vill jag inte trycka. Man kan inte äta grejer när man kollar på en fence gate. Eller fence, vanlig fence. Hur? Kanske blir level 30 av allt det grillande. Så kommer han, eller jag lyckas gärna lägga ut en till. Kommer säkert bli med en där. Nu får vi ta klippa bort den här skiten medan det här grillar. Så kan vi bygga ugn i rummet efter det. Så där ja. Nu har allting grillats klart. Jag ska bara lägga in den här. Jag var till Nether också lite grann. För att jag behövde comparators. Förresten, jag behöver ugnar. En ugn. Två ugn. 3, 4, 5. In där. Lite så. Tillfälligt. Jag vill sätta ugnarna här någonstans så att det passar. Så att det sitter som nära huset då. Ska vara här. Så jag vet inte exakt vart den kan. Du får inte sitta på när den här vägen, för då är det här ställt i vägen. Måste vara längre bort här någonstans. Vi rensar väggen lite grann, så får vi se. Väldigt nära taket. Det här. Eller den här, det här stället. Jag vet inte långt ner. Hur hög är den här? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 block takt. Här har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Den här höjden. Jag måste inte ha facklor typ, för annars kommer det bli väldigt mörkt. Väldigt, väldigt mörkt. Jag ska gräva ut skiten, det kommer ta ett tag. Börjar väl nerifrån och går uppåt. Okej. Nu har vi höjden här. Ska gå lite längre hit så får se om jag får de här krafterna på mig så jag kan grava ut lite snabbare. Här skulle jag kunna sätta den här ugnarna. Behöver inte jättemycket utrymme. Och sen där är kanske dit så. Vi sätter dem någonting i den där stilen. Så en till där. Jag kanske kan göra så jag kan droppa ner från där uppifrån. Ner i ugnarna också. Det skulle vara nice. Min mus vill inte röra på sig idag. Och jag behöver. Okej, nu. Det är något bättre. Okej, jag ska sätta trappa där. Sån som går upp här. Och sen kistan här. Så nu bara hoppar det. Bang. Nu är det någonting som är här som inte är här egentligen. Där, där är den. Okej. Så. Kommer allting som har grillats åka ner där. Okej, om de här trapporna. Så kommer det en grej som går upp där. Och en grej som går upp där. Så man ska slänga saker där och där tror jag det är. Så vi får hugga ut den. Vi kan hoppa litåt. Sådär. Jag ska lägga ut en sån här grejare. Det här kommer bli mycket grejs. Eller mycket. Jo, eller. Okej, det var exakt det jag menade också. Jag behöver en massa grejer. Jag tror jag inte ska kanske hinna göra det här just nu. I det här avsnittet precis. Om ni har sett min tutorial på den här så har ni redan sett hur man bygger den här. Så jag tror inte. Hur ser det nu ut? Ganska långtråkigt. När jag måste upp och ner hela tiden. Så. Vi avslutar här så ses vi i ett annat avsnitt. Och säger hej då.